Alltså, Halvatic, välkommen till MyTV. Yes, tack, tack. Du är äntligen tillbaka på Strandvallen efter en lång skada från vår. Kan du berätta om den tunga resan som varit? Nej, men det är aldrig lätt alltså. Det är en motgång. En del av sporten också, jag försöker tackla det så bra som möjligt. Ja, det finns massa olika sätt att nå framgång och det här har varit en liten omväg, en liten väg som har ledat mig på en annan väg och som jag har tagit mycket lärdom och så. Det har varit tufft, speciellt i början när det har varit lite ovisst om vad det har rört sig om. Men det är ju en lite, ja, lite komplex skada i ljumskområdet som jag haft problem med. Och nu känns det som att man börjar få positiva vindar i ryggen och det är kul att vara tillbaka och börja träna lite. Ja, det blir för alla MyFar blir nästan som ett starkt nyförvärv som kommer in i spelartruppen igen, kan man ju säga. Vilka förväntningar har du av dig själv och vad är din målsättning med fotbollen i år? Nej, men jag har alltid haft höga förväntningar på mig själv sedan tidig ålder. Man har varit på den nivån innan eliten och jag skrev på för Mjällby två och ett halvt år sedan. När vi var i ettan med ett mål att ta upp oss tillbaka till eliten. Nu har man gjort det och nu vill jag fortsätta på det här vinnarspåret vi ligger inne på nu. Så personligen så vill jag bara leverera, liksom, ställa höga krav på mig själv och leverera på träningar och mat som jag alltid försöker göra. Och med den individuella prestationen höjer laget så... Jag hoppas jag kan göra det. Mm. Och hur ser din träningssituation ut nu i början? Han är ju de första veckorna han är inför nästa sommaruppehåll som det här nu om 3 veckor när vi är tillbaka. Efter Brage på söndag då? Jag har kört mycket rehab nu. Det är en lång period. Så det har inte varit... Jag har ju skött min vikt, faktiskt gått ner lite. Och konditionen är där, men nu är det bara kanske just för mig öka träningsdosen ännu mer. Som jag kör mycket med Albin, vår fysio. Så nu under uppehållet så är det väl egentligen bara att trappa upp intensiteten och komma upp matchform helt enkelt. Så. Och efter några pass här ute nu, hur upplever du kvaliteten i laget och hur känns det? Nej, jag har alltid vetat att det är ett bra lag. Vi har ju jättemånga spelare som var med i ettan och kommit upp. Och jag har ju följt alla matcher, sett alla matcher. Alltså killarna har gjort det, tränarstaben och alla runt omkring och spelarna och har gjort det så bra. Alla har tagit det individuellt och lyft sig väldigt mycket och nya spelarna har gjort det bra. Så, och träningarna är ännu, alltså jag har redan vetat detta innan så jag är inte chockad egentligen att vi tränar bra och spelar bra. Så. Mm. Och inför matchen mot Brage på söndag då har vi spelat ihop 25 poäng på 13 spelomgångar. Intar andra platsen i tabellen. Vad kan man säga om säsongen så här långt? Ja, tabellmässigt är det riktigt, riktigt bra. Och som du säger, vi har spelat in en hel del poäng, kanske mer än förväntat, men samtidigt så har vi ju mött lag i de tidigare försäsongerna och i år. Så vi har liksom vetat ändå att vi håller en hög kvalitet. Så speciellt här hemma så har vi gjort det bra. Och det är väl bara att fortsätta på det spåret. Ta steg i, ja det låter klyschigt, men en match i taget, en vecka i taget. Och på ett år så kommer det se bra ut hoppas jag. Nu kan man sväva iväg i tabellen och så vidare, men... Jag hoppas vi tar steg och kan vara nöjda med säsongen i oktober, november månad. Det är det viktigaste. Yes, och avslutningsvis, match här då mot Brage hemma på söndag klockan 15.00. Hur tror du matchbilden kommer att se ut och vad ska vi tänka på att se upp med motståndarna? Ja, tabellmässigt så är väl de där uppe någonstans. Ja, tre ligger de. Tre, ja. Mm. Så det blir en lite högprestigematch. Men jag tycker vi har gjort det bättre i år och de är ett lite mer konstgräslag och nu ska de komma hit till vår så kallade hemmaborg. Så det blir en tuff match som alla superettan-matcher egentligen är. Men jag hoppas och tror på att grabbarna kommer göra det bra. Så vinst går vi för alltid. Det är klart. Kul att du är tillbaka med oss och stort lycka till. Tack så mycket.